Tjenare kompisar, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Och nu befinner vi oss numera i Stockholm. Så vi sänger att vindruvor och dricker mitt kaffe och även lyssnar på ljudbok. För att ni vet ju by now att jag älskar att läsa böcker, det är ju givet. Och det är en grej som jag har kommit in i rutin på senaste tiden framförallt. Men en grej som jag också tycker är väldigt nice är att lyssna på ljudbok ibland, till exempel om man går på promenad eller om du tränar eller om du gör annat när du inte kan sitta ner och läsa fysiskt. Så istället för att lyssna på en podcast eller musik så tycker jag att det är väldigt trevligt att lyssna på en ljudbok. Och den här videon är i samarbete med Nextory. Och medan jag sitter här och äter min lilla frukost, Fia är hos mig också. Så jag ska klippa in de klipparna jag på middag igår. Det var bara några klipp, men ni får se när vi har middag på Astoria. Look who's here! Oj, oj, oj. Sexiga tjejen i Stockholm, nu blir det farligt. Nu får ni alla se upp här. Vi är på väg till Astoria. Så nu blir det åka av. Åka av vet jag inte riktigt. Det här är så mysigt. Hoppa, hoppa, hoppa. Oj, vad fint. It's lovely. Oj vad gott. Molsala kräm. Jag älskar att de har sån mikvisadi. Det känns nästan som att det är en japansk twist på det hela. Vi sitter här nere vid varvborden. Det är väldigt mysigt. Vi har beställt in en drink. Och här har vi tjejen. It's Tuesday but we can make it or pretend to Friday. Ja exakt. Vi lastar inte till fredag. Ingen vet. Here we go. Phone camera quality. Både jag och Fia glömt våra kameror. Så det blir lite bättre än så här. Men favoritdrinken är tillbaka på sommartider. Den dricker man ju bara här i Sverige. Förlåt, nu kommer han med vår pizza. Millennials. Tack så mycket. Skål älskling. Enkel wow, det är blivit overloaded. Skål my love. Fick du lite passionsfrukt? Alltså du måste smaka den här. Ja, du kan smaka den här. Jag tycker gin martini. Var det god då? Ja, jag lägger. Gud, vilket tunt glas. Vad jäkla. Åh jävla, det här är liksom musa. Mm. Det är som en gott. Ooh, det här var som en dry martini. This is more like going out, this is more like Tuesday. Fast ändå så dessert, jag bara designar maten. Jag vet, men det var jag lite sugen på. Men nu så ska vi äta. Skål! Kvaliteten är katastrof. Nu ska vi börja be oss hemåt. Det här var kvällens lilla outfit. Jag har en topp ifrån Lioness tror jag. Ett par öringen ifrån NKD. Smycken. Och det här armarna tänkte jag visa er. Men jag hittade det i Marbella. Nu ser man inte varför jag. Jo, här är ljuset. Det är små gulliga hjärtan på sig i färg. Jättegulligt. Och sen så är mina byxor ifrån Nelly. Och så har jag mina loops. Som ni säkert känner igen by now. Som jag, Faye, Micke och Estelle exakt likadana. Och sen ser jag min lilla Jackmus. De har massa levande ljus. Så det är lite väl porrig stämning här för att vara en tisdag eller? Men medan vi sitter med frukost ska vi även hämta Micke idag. Och sen ska vi på middag hos Estelle. Inte väl. Hemma hos henne så det blir så mysigt. När de har legat i kylen. Alltså ser ni vad krispiga de är. Så för er som inte visste så har Nextory en app som finns att ladda hem helt kostnadsfritt på App Store. Och där har de då alltså tusentals böcker. Både e-böcker, vanliga ljudböcker, allting. Jag läste ganska nyligen en bok som heter Twisted Games utav Anna Haung. Förlåt för uttalet. Och jag vill gärna lyssna på hennes andra böcker nu när jag är i Saint-Tropez. För att nu när jag är med tjejerna och vi kommer vara på semester och grejer. Tycker att det är väldigt skönt att bara kunna ligga och lyssna på ljudboken om man vill liksom skifta. Några rekommendationer jag har, de finns ju både på engelska och på svenska. Men några rekommendationer jag har är ju Emily Henrys favorit, eller mina favoritböcker. Hon har skrivit på svenska, heter de Sommarmöten, Strandläsning, Bokälskare och Min lyckliga plats. Alla de är alltså jättebra. Så de finns på Nextory. Sen min absoluta favoritbok som jag har läst än så länge. Det är It Ends With Us. Ni bara, åh herregud. Alla har ju pratat om den. Men jag tycker genuint att den är sjukt bra. Sen en grej som jag faktiskt föredrar är att läsa mer så här tankeställande böcker. Typ Atomic Habits eller The Power of Now. Sådana typer av böcker tycker jag är nice att lyssna på. Bara för att när man läser tycker jag ibland att det kan bli svårt att ta in informationen. Men när man lyssnar på boken tycker jag att det är så stor skillnad.
Men glöm inte att om ni går in på nextory.com/Louise, då får ni hela 6 veckor gratis utav ljudböcker. Och det är perfekt nu när vi är i mitten av sommaren och det är typ 6-8 veckor kvar utav sommaren. Så är det perfekt att bara sätta på en ljudbok vare sig ni tränar, ni går på en powerwalk. Ibland du vet såhär när man har kompisar som man bara kan ligga bredvid och inte göra absolut någonting. Ni kan sitta och ligga bredvid varandra och lyssna på en varsin ljudbok. Hur magiskt? Ni kan äta som jag, vidruvor, dricka ett morgonkaffe och ha det jävligt gött. Här är bara ett exempel där man kan scrolla och så ser det ut. Och ni kan även gå in och välja olika. Men nu tänker jag att jag ska sitta här och äta lite vindruvor, sätta på mina hörlurar och lyssna på den boken som jag ville läsa som heter Twisted Games utav Anna Haug. Och för er som inte vet så handlar det om kärlekshistorier som är, det vill säga, twisted. De här är såhär noise cancelling. Det känns som att jag zonade ut och blev min egna värld. Men en bok som jag verkligen, verkligen, verkligen rekommenderar är framförallt It Ends With Us. Och också Min Lyckliga Plats heter den på svenska. Min Lyckliga Plats är en jättebra bok som dels handlar om kärlek men också om relationer och vänskap. Som jag tycker är otroligt, otroligt bra. Den boken tycker jag verkligen ni ska lyssna på. Och det har varit en så omtalad bok framförallt på TikTok sådär. Men nu ska jag sitta och lyssna, äta lite vindruvor och så lyssnar vi på Twisted Games. Den här boken började med ett jätte kinkigt intro. Vänta, det är kul. Jag måste fortsätta så. Nu har jag lyssnat på 52 minuter och vi ska bära oss av för att hämta upp Mickey. För vi ska äta brunch i stan. Så det ska ni få hänga med på. Väldigt trevligt. Men jag vill verkligen, verkligen rekommendera ljudböcker. För jag tycker det är en så bra aktivitet att göra nu i sommar. Man bara vill ta lite lugnt, koppla bort, bara lyssna på någonting. Och jag älskar också det när man städar. Ni vet att gå och plocka undan och grejer och så har man det bara i lurarna. Så glöm inte att nextory.com/Louise ger hela 6 veckor gratis ljudbok på Nextory's app. Så finns att ladda hem på App Store. Hello, va! Nu ska vi gå till Omaya. Dit ska vi. Ja. Och vi återvänder hela tjejerna. Och ni ska fänga med helt enkelt. Här är min, jag har inte gjort någon effort alls. Men det är pappas gamla tröja. Min favorittröja. Sen har jag byxor från Akkodiet på mitt kropp. Jag gjorde en grym pedikyr i Marbella med matchande tonåglar. Så jag måste faktiskt säga, alltså, ser ni vad fin den är? Jag har aldrig haft så fin pedikyr i hela mitt liv tror jag faktiskt. Wow. Hon var jätteduktig. Och så nu ska jag fänga med på brunch. Och sen så ikväll har vi middag hos Estelle. Så det blir jättemysigt. Och nu ska vi till apoteket och plocka upp lite grejer inför Saint-Tropez. Och sen åker vi imorgon och nu ska bara få häng med. Oj, jag är så gullig. Det är sån hund jag vill ha. Ja. Gud vad gullig, det är exakt det sån hund jag vill ha. Tjejerna är här, vi återförenade. Kolla vad härligt. Vackra Stockholm. Nu ska vi till något ställe som heter Omaya. Här hitåt, hitåt, hitåt. Här ligger det. Jag kan inte uttala det. Omaya eller något sånt. Kolla vad mysigt. Cute. Vilken är godast av dagens råbröd med äggröra eller avokadosmash? Äggröra gör det inte. Den är bra med 11. Jaha, då tar vi avokadosmash. Enkelt. Och sen kan man möjligtvis få scrambled istället för kokning. Nej, okej. Okay. Ja, då blir det kokning. Vad sa du? Det går inte på scrambled. Nej, men då blir det kokt. Kokt, ja. Det blir jättebra. Det är så komplicerat nu. Och sen så tar vi en sån där nudel med risnudel och sallad. Ska vi ha en krasan också? Ja, krasan. Med både avokado och... Alltså kan någon berätta för mig hur det uttalas? Omaima. Omaima? Vi ska till Omaima och äta brunch. Är det så man säger? Ska du med till Omaima? Omaima. Kolla vad fina färger. Jag och Micke delar på en risnudelssallad med kyckling, koriander, lime, avokado. Mm. Hon har någon matcha som smakar mint. Ja, den smakar lite mint. Och vad är det där då? Croissant, grillad croissant med... kalkon. Ja. Och sen så har vi lite avokadomackor med rödbetssås som jag får gissa. Ja. Och Faye har SI. Mm. Och tack så jättemycket. Tack. Yummy!
Hej, gud vad jag gillar det här ljuset, för jag ser jättebrun ut. Tycker du att jag blir brun? Ja, det tycker jag. Men jag blir ju så... Tycker jag är mysig. Kolla här. Ja. Det är bäst att äta om någon tycker att jag är brun. Jag bara tvingade det. Såhär, ask. Ja, alltså verkligen asking for it. Jag ska köpa såna här. För att man ska vara fräsch när man är utomlands. Och sen vill jag ha en mini... Tvål, men grejen att jag vet inte... För att vara fräsch när man ska utomlands. Hitta på lite roliga saker. Ska du också ha en eller? Ja, jag vill också ha. Hon är lika skyldig. Här finns det, kolla, det är sådana här minigrejer som hon älskar. Åh du, fan vad bra du sa det. Mm. Så man har med sig minitandkräm och det här är det bästa vinst när man plockar på sig en massa minigrejer. Spicy. Det här går jättebra, jag ska hitta någonting, vi hörs sen. Men gud, jag ser ut som din man. Oj, alltså man ser det där barnet. Och det här är vårt barn. Jag ser verkligen ut som att jag är fanns. Och du vet vad vi gjorde idag. Nej, du ska ut och fiska nu. Ser ut som att du ska ut och fiska? Alltså sådana hästar, they're like known to go fishing best, you know. Det här är vår chaufför för kvällen. Och vi ska förbi nu, jag ska hämta lite paket. Och sen ska vi till ställt middag och det ska bli så mysigt. Vi är äntligen reunited. Reunited. Jag vill nästan släppa ner fönstret för att nu är det ganska behagligt. Nej, det här ska vi. Vi ska köpa blommor också till henne. Nej, du ska röra, röra. Jag har varit också den världens stolaste människan på att ge vägbeskrivning till Mickey. Så att jag kan säga att vi har åkt runt i stan idag och vi har kört fel typ 18 miljoner gånger. Mickey, vad ska vi säga här? Ja, alltså 2 meter till höger. Alltså här. På motvägen och bara, om 200 meter, sväng av. Ja, jag hamnade här ju. Så kan ingen sense of direction. Vad bra! Det är som att mamma är här. Hämtade hon dig i bilen? Ja, ah, såklart, såklart. Vad gulliga ni är, ni är så härliga. Jesus. Ja, ah, Jesus inspiration. Jag ska in här och hämta paket. Den här butiken har väldigt blått ljus. Det är väldigt blått där inne. Tack så mycket. Glad sommar, ha det bra. Himlen av himlen. Vi har lite naturgodis. Ska du visa blommorna? Fint. Vet du inte, blir hon glad över. Finns det sådana cash i där? Där har vi dem. Vart är en... Nu har de inte frusna de här jordgubbarna med vit. Det måste de ha. Nej. Hon har det. Vad är detta till liksom? För efter? Det här är lite efter. Snacks innan och efter. Jordgubb, vit choklad. Jordgubbar. Jag ångrar mig, det var bra utbud. Jag vill också ha sådana. Är du skojar inte? Skojar du? Alltså att det var mitt. Okej, okay, ska... den där yoghurt. Ja, de här kommer inte jag äta. Så okay. Har du istället gillar. Ja. Micke? Ja, det är jättebra. Micke, de är jättegoda. Det är salt caramel mandel. Salt caramel mandel. Men jag gillar inte mandel. Det är min lilla tossiga tjej. Men va? Min lilla tossiga tjej. Det här går liksom inte att slå någon annanstans i hela världen. Chipsdip var jag riktigt innan. Chipsdip. Det är jättebra. Men jag tycker de är lite tråkiga. Saltade skruvar liksom. Men du vet, jag är en sån som gillar saltade chips bara. Ja, just det. De är någon som är grabbar. Micke är så. Åh, kan vi inte ha lite grillchip? Man bara... Nej. Typ jag vill ladda som har bara salt på sig, tack. Parmesan är gott kanske. Ja, hit dock. För nu hej. Min chaufför. Det är som att vi bor nära när vi egentligen inte gör det. Jag vet. Alltså, här är blommorna. Vi bor ju nära. Ja, och nu ska vi hem och äta middag hos Estelle. Det känns som att hon fyller året. Vi ska typ sjunga eller någonting. Det är bara för att man kommer så. Every time it's like we're not together and then we like reunite. Ja. It's like a thing. Jag vet, det är faktiskt så. Hallå! Hej! Hej, Cleo! Hej! Kolla vem som är här! Älskling! Åh, oh, de har fixat så fint här. Jag dör. Det är exakt vad jag var sugen på. Kolla, vi återförenade gänget. Och istället som mamma har fixat så fint. Kolla, vi äter röding med hennes specialkinoasallad, eller vad det så? Ja. Här är Cleo. Hej, älskling. Kom. Och sen bea, sås. Alltså jättemysigt. Och bara njuter. Det har äntligen börjat skina upp. Så det är underbart. Vad är det för skratt? Det låter som att det är en fågel här inne som kvackar. Eller vi såg en bil som körde i vattnet. Jag såg en bil som körde i vattnet. Okej, vi såg en bil.
Alltså vad hade jag rätt? Vänta, ser ni den? Vart är den? Ska du, så ser du detta här som så här kanten? Ja! And we do this all day. Welcome to Sancho Pay. Det är lite mer i tempo. Stoj. Kom igen! Okay. Welcome to Sancho Pay. Nu ska vi åka. Den är redan här. Så att, jag är så förlåt, jag har verkligen klätt mig som en grön. Vi är helt olika väg. Här har vi... Nej, jag vill inte. Jag vill inte. Don't expose me. Här har vi Y2K queen. Och så har vi hennes mormor, tant Agda. Nej, det är faktiskt. Och sen så har vi, sen har vi Cool Lucy. Du här är vi, här är vi Cool Lucy. Copenhagen girl. Fan, alltså jag ser verkligen ut som alltså, en... Nej men sluta, jag ser verkligen. Du är cool, alltså vi är alla helt olika. Men nu åker vi! Woohoo! Alla är där inne, vi är Woo Girls. Jag vet att Natalia och Rebecca är här. Varför har ni typ matchat? Ni var först och ni är aldrig typ. Gang, gang, gang. Mina bästa kompisar. Här kommer Sara. Fint folk anländer sent. Vart är hon? Där, ni ser hon med glasögonen på. Alltså, hallå. Här kommer hon. Fint folk anländer alltid sent. Hej baby, Fawcett. Hey! Lounge time. Woo, nu är alla här. Vi har beställt in lite. Jag är också på exakt samma, men med honom. Klockan är, oh, dels är klockan ja, 7:54. Och vad var du sugen på? Lite rödpang. Ett glas rödpang, vi andra ska vitt. Sugen på, hon är beställd in. Hon bara, jag tar gärna ett glas rött. Klockan är 6 någonstans i världen. Skål. Lite risling för det. Alltså jag känner här. Hur känner du? Jag känner nog att det gjorde sig. Jag tror vi kommer som vara som stenar. Mot och mamma är tillbaka. Jag är tillbaka. Och nu ska vi till Saint-Tropez. Going to Saint-Tropez. Yes, nice outfit för oss. Tack. Den enda som har på sig klackar till flyget. Alltså ändå. Det är ju verkligen miniklackar. Och nu. Ni tänker att Saint-Tropez. Tiderna. Tiderna, tiderna. Också, på, och kolla Elin på öringen. Och står det där. Vi har helt röda öron också. Det är jättetropé. Hon har fått av sin pappa. Och sen, sant. Vi står upp rakt upp nu. Sant-tropé. Vi vet alla vad vi ska. Om de frågar, pekar du på öronen. Vi har anlänt. Nu ska vi köpa lite Johnny Juice. Och sen så ska vi åka i en jättestor bil alla tillsammans. Så det blir jätteroligt. Här är Alicia, Becka, Elin, Fia, Rora, Sara, Mickey, Estelle är där borta. Så att nu jävlar. Här är vår förare. Och Fia har såklart fått honom att köra här. Estelle kämpar liksom med så här alla som jag har. With my special treatment. Och sen har vi massa mat här som vi ska äta i bilen. Och sen blir det fest. Nu ska vi bara in med alla 14 miljoner väskor. Sen blir det åka av. Det är sjukt varmt. Jävlar vad varmt det är. Så jävla gött. Welcome to Saint-Tropez. We'll be right back.
Anna och nu Saint Maxim. Kolla vad gulligt det är här i Saint Maxim. Vi har varit och ätit lite lunch och nu ska vi kolla på lite små shopping och sen ska vi handla mat och det är roligt. Jag älskar att handla mat utomlands. 12 tjejer som ska handla, nej 11, Mana kommer på lördag. Vi har ju skrivit en lista med allting så massa. Nu tog, du fick en stor kart. Fan vad bra. Jag tror typ att det kanske räcker med ett, eller? Nej det tror jag inte. Nej okej. Okay. Tänk att folk kommer vilja fylla kök också. Ja okej, ja. Bröd? Nej. Det här är vad då? Tomater. Ja men vad är det? Det är... Vad menar du? Lycka. Lycka. Det är lycka. Och Alicia fick sig minotti och Elin. Lycka. En annan typ av lycka. Det här är nog närproducerat rosé. Ja, från Saint-Tropez. Vad man har för bubbe, Clément. Aurora rullar vagnen, det är hennes uppgift. Ja. Alltså de avokadosarna var, alltså vi åt en guacamole på restaurangen som var så god att det var ett skämt. Och de här ser helt otroliga ut. Så vi har tagit lite avokados och salladsmater. Vi kallar det salladsmater för de är godare i sallad. Kolla. Okej, melon, sallad, bröd, ägg. Jag ska berätta att det är väldigt bra tempo här. Väldigt bra tempo. Alltså vi har tagit så mycket. Oj, hallå. Nej, Louise. Oj. Oj. Oops. Nej, jag såg inte det. Jag såg inte det. Vi har plockat på oss massa grejer. Vi har bara resterat. Åh, det här är mina favoriter. De finns på utomlands. Jag visste det. De finns bara utomlands. Okay. Och sen resterande är typ där lite. Och sen vet vi inte vart rätt sen är. Alltså vi kommer ju alltså stanna i 3 veckor. Alltså man tror att vi ska stanna i 3 veckor. Vi har aldrig slutat läsa upp. Här är bara frukt och bär och grönt och sånt. Sen här har vi lite mer färskbröd, juicer. Sen här har vi vatten, lite cola, massa öl. Det är hur mycket alkohol som helst, men det ser man inte. Massa sånt. Vänta. Den är lika lång som Rebecka. Han började filma oss. Sara bara, du får inte filma. They're very famous. Mathall! Mathall, men det är lite fel. Eller du kan ju filma. Här är vi mathall, vi har gin. Limoncello. Rosé. Och sen lite havremjölk. Jag ser inte dig älskling. Och sen lite havremjölk. Lite havremjölk. För att balance idag. Ja, för att och sen oliver också. For your greens. Eat your greens. Och massa lime och citroner till shots och drinkar. Avokado, melon, banan. Den här fick jag inte se ju. Nu är det den stor. Red Bull. För, jag vet inte vem som tycker det. Det är någon som tar väldigt fin. And they all must know. Men alltså jag fick se alla kommer bara vara så mycket. Det var så jag satt. Jag har varit i cowboy. Alltså Elin ska cowboy party. Elin ska cowboy. Hej sexy. Hoppla, hoppla, hoppla. Jag sa faktiskt att det kan gå hästar här. Sa han det? På riktigt? Vad sjukt, vad ser du då? Du får göra en sån dans. Sjukt bra. Otroligt. Vi ska tända här ute också. Vid poolen, men ni ser ju alltså hur magiskt det är. Alltså färgerna tas inte ens upp på färgen, eller på färgen, på kameran. Men alltså, man kan gå upp där, det finns hängunga och allting. Sen har vi bullbana, jacuzzi. Jag ska göra en house tour imorgon, men alltså kolla på det här. Om det här inte är franska riviera-drömmen, då vet jag inte vad. Alltså det är så magiskt, ni ska få se, självklart. Men nu ska vi ha en jättemysig middag och bara njuta. Vi har haft pooling här och det har varit så nice. Och vi fick även jättegood news som jag kan berätta sen. Men kolla bara typ här. Alltså, skämtar du med mig? Där borta är jacuzzi. Alltså nej men alltså det blir liksom inte bättre. Så är det bara. Kan inte berätta vad som finns i den här kylen? Okej, ska vi börja uppifrån och ner då? Ja, uppifrån och ner. Då har vi hummus, Philadelphia, lite mer choklad. Ja. Några öl, en flaska rosé. Det här är bara för att det ska bli kallt nu. Har vi mjölk, tror jag. Ja. Äppeljuice, lite vatten. Ja. Sallad. Ja.
Schweppes, Aperol, bubbel, naturell yoghurt, vindruvor, havremjölk, ena i mandeln, bär, ägg, typ havremjölk, Cola Zero, en massa prosciutto och massa fina ostar till ikväll. Massa fina ostar, lite burrata, lite oliver. Här har vi alltså de finaste tomaterna. Nej men alltså wow. Det är våra favoriter, det är sådana Marmarbia också. Lite bär. Ännu mer bär, kolla. Och din outfit var on fire. Vart är din väska och dina brills? Okej. Oj, alltså wow. Helt otroligt. Mat och mami är tillbaka i stan. Jag ser helt galen ut, men jag är också helt nyvaken. Det där var del 1 utav Saint-Tropez-loggarna som kommer komma. Kommer komma 2 till. Så jag är så taggad att ni ska hänga med på den här resan. Men jag vill också påminna er om att nu under resan, när jag kommer lyssna på ljudbok, om det är så att ni vill göra det, glöm inte att gå in på www.nextstory.com/Louise för att få hela 6 veckor gratis. Tusen tack för att ni har tittat på den här videon. Och om det är så att ni vill bara njuta lite extra i sommar, lyssna på någonting när ni går promenad, tränar, vad som helst, glöm inte att kika in Nextory. Och tack så mycket Nextory för att jag får samarbeta med er. Vi ses i nästa vlogg. Puss och kram.